Roligt att vara här och roligt att se att så många har kommit hit. Eh, så idag så kommer jag som sagt att prata om vedergällning och gottgörelse främst. Eh, och ganska många av de eh, exempel som jag kommer att ta upp så kommer säkert att basera sig på min egen forskning. Så, eh, de kommer kanske ganska mycket att vara baserade också på just eh, tvångssteriliseringarna och tvångskastreringarna i Norden eftersom jag forska om, om dem i ungefär tio år, så, så det här, de finns alltid nära till hands på det sättet. Um, men jag tror att vi börjar. Um, det här, vi börjar med en, en liten övning, eller en liten sån här diskussions... Um, övning tänkte jag börja med. Så att eh, ni sitter ganska bra eh, nära någon i små grupper och om man inte gör det så kanske man kan söka sig till en grupp om två eller tre. Jag tänker att det här är bara någonting som vi gör i så här två minuter. Eh, vad betyder, när ni hör ordet eh, vedergällning, vad tänker ni på, vad betyder det eh, och vad betyder gottgörelse? Och, finns det någon skillnad på de två? Um, och det här uh, bonuspoäng också om man vet vad den här bilden är. Absolut som ni säger, när man pratar om vedergällning så är det kanske främst någon typ av hämnd man tänker på. Um, att man ska, man ska ge tillbaka, att man ska, uh, ska få rättvisa genom att, att uh, um, kanske åsamka, åsamka någon form av skada till och med. Um, lite det just öga för öga, tand för tand kanske. Uh, någonting som, som kommer, um, man kommer att tänka på. Gottgörelse igen, som ni tog upp. Att det, där kanske man pratar mer om gottgörelse till offer för olika typer av um, skador, uh, politik i det förflutna kanske som man uh, på sätt eller annat ångrar eller vill gottgöra på något sätt. Um, att göra, göra gott, att återupprätta eh, det som var, om man kan. Eh, sen den här bilden som vi har här, så, eh, ni var, eh, det var ni som nämnde eh, skallmätning. Så vi har eh, rashygienisk forskning, eh, den här bilden är från, eh, från just den kontexten och eh, lobotomi är det här som de funderar i fall och just lobotomi är ju ett sådant intressant exempel också som de lobotomerade, de som blev lobotomerade i, i det här olika länder och, och i de olika nordiska länderna så har till exempel de lobotomerade i Norge fått eh, någon form av, av gottgörelse, skadestånd, medan i Sverige inte eh, och inte i Finland heller, men det har varit olika diskussioner om borde man ge gottgörelse åt offren för, för till exempel lobotomi. Men jag tror rasbiologin eh, är, är ett ganska bra exempel på eh, just vad vi i Norden har diskuterat ganska mycket och ganska många av de här politikerna och, och lagarna som, som kom i eh, som följd av, av rasbiologin och, och det här vad de har gett upphov till, då, till exempel lobotomi, steriliseringar och kastreringar. Eh, och kastreringar är kanske inte bara med, eh, rasbiologi men, eh, men det här just att man, man funderar på hur, hur ska vi... Eh, vi tänker annorlunda om de här frågorna idag eh, och borde vi då på något sätt gottgöra de som utsattes för den här politiken och deras familjer kanske. Eller inte. Och Vi ska prata mer om, om det här idag. Så är det möjligt att gottgöra tidigare förtryck? Det är ju en fråga som är väldigt central när man pratar om vedergällning och gottgörelse. Att är det ens möjligt att gottgöra tidigare förtryck? Det finns förstås, det är en svår fråga, det beror på vem man frågar, eh, vilket svar man får. Det finns många olika typer av svar som man kan få. Det är möjligt att någon eh, säger att det finns inget sätt som man kan eh, gottgöra till exempel en tidigare tvångssterilisering. För personen är för alltid, eh, för, för alltid steril till exempel, om det är fallet. Uh, och personen har, har det här för alltid, får för alltid leva med, med de här uh, skadorna och det här menet uh, och de här psykologiska följderna av att, att bli steriliserad då till exempel. Um, så ja, det är en svår fråga. Um, men det finns också många exempel världen över från när man har försökt ge någon typ av gottgörelse åt olika grupper eller åt individer. Kanske det främsta exemplet som man kommer att tänka på också en ganska tidig kontext, det här när man börjar utveckla gottgörelse, just det här övergångsrättvisa. Just det att man har haft någon typ av kanske en diktatur en eh, ett krig eh, eller som i det här exemplet här i den här bilden här är från den eh, sydafrikanska sannings och försoningskommissionen eh, som är kanske ett av de här tidigaste eller ett, det tidigaste exempel på när man försöker eh, då i den här kontexten eh, reda ut vad som hände under apartheid eh, och eh, få helt enkelt då sanningen, att man får fakta Uh, vad var det som skedde? Vem är offer? Vem var förövare? Och hitta någon typ av försoning. Just att man ska, hur ska samhället gå vidare? Hur ska samhället bli en demokrati som respekterar människors rättigheter? Som det är ju målet här efter det här. Och just i det sydafrikanska exemplet så där så, uh, blev ju många Eh, många offer eh, inbjudna för att, för att det här, eh, berätta sina, eh, sina historier om det som hade skett dem och sina vittnesmål. Och, eh, och ofta så tar just utredningar och här kommissioner som till, tillsätts, de tar väldigt lång tid. Eh, sen så publicerar de ofta väldigt, väldigt långa rapporter. Sen Leder det alltid till någonting? Mm, det är lite olika i, i olika kontexter. Um, I en del kontexter, till exempel i uh, Kambodja, så har de också uh, tillsatt uh, uh, specialtribunaler uh, för att reda ut det som hände just under Khmer Rouge-regimen. Uh, och det här, uh, uh, helt enkelt, det kan ta olika um, uh, det finns olika, olika exempel som tar olika eh, former. Det finns också exempel från demokratier när man har försökt gottgöra olika former av tidigare förtryck. Eh, några exempel är ju eh, då, som jag redan nämnde, eh, just de, en del av de politiker och praxis som kom med eh, rashygienen och rasbiologin. Eh, och det här Irland är ett ganska bra exempel på en demokrati som helt enkelt har kallat sig demokrati under hela, hela det här 1900-talet men som har börjat utreda på under de senare åren ganska många av de tidigare praxis som har skett inom statliga institutioner, inom katolska kyrkan till exempel sexuella övergrepp, till exempel omhändertagna barn. Omhändertagna barn är också något som har rättsut ut i andra länder som i Sverige, en del i Finland också. Och det finns, finns andra exempel då. Där man helt enkelt helt, först försöker ta reda på vad är sanningen, vad har skett, det kan vara någon statlig utredning eller en kommission som är tillsatt. Och sen så försöker man rekommendera att hur ska vi gå vidare från det här? Hur ska vi försonas? Hur ska vi bli en mer demokratisk ett mer rättvist samhälle? Eftersom det här är en väldigt svår fråga, att är det möjligt att gottgöra tidigare förtryck, så finns det förstås också väldigt mycket kritik mot alla de exempel när det har skett, och det leder ofta fort till problem. En väldigt central fråga just är just det att vem inkluderas? Vem anses vara ett offer till exempel? Vem inkluderas i, om det är till exempel en kommission? Om man hör offer, vilka offer hörs? Vilka offer hörs inte? Vem är det som utesluts? Um, det är nästan alltid någon, uh, någon grupp som, som utesluts och det är mycket, mycket diskussioner om, om det. Uh, och uh, vad gäller till exempel uh, sådana såna uh, exempel som uh, gäller urfolk uh, så där är det ofta en, också en fråga att vem ska anses uh, höra till gruppen urfolk och vem inte. Um, Sen en annan fråga också, hur omfattande ska den här eh, utredningen eller kommissionen vara? Vilka befogenheter har de? Eh, kan de till exempel ge tillbaka eh, land om det skulle behövas eller är deras mer att de ska skriva en fin rapport så att staten eh, kan visa att titta, nu har vi utrett det här och titta, vi, titta vad bra vi är. Eh, men sen kanske inte så mycket sist och slutligen händer. Så, mycket äh, svåra frågor. Äh, här har vi en, en bild också från, från skallmätningar äh, som vi talade om innan. Är det då önskvärt att gottgöra tidigare förtryck? Så vi pratar om, är det möjligt? Äh, är det då önskvärt? Eh, det beror väl kanske också på vem man frågar. Det finns eh, en del argument för och emot. Jag har listat här de som eh, listas av Dinah Shelton som också är en, en rättsvetare eh, som diskuterar det här främst i fallet vad gäller... Eh, eftersom hon är från, från USA, så vad gäller slaveri. Och det kanske är en av de här stora diskussionerna eh, också i världen. Att hur ska vi, ska vi bemöta vår historia med slaveri och, och vilka former av gottgörelse kan ges eller borde de ges? Så argument för är då bland annat det att, att det här... Vissa oförrätter och vissa former av förtryck så var också brott under tiden då de begicks. De kanske är preskriberade nu men vid tiden eh, när det skedde så eh, kan de ha varit då emot, eh, emot dåvarande lagstiftning. Och det här är också sant vad gäller eh, steriliseringar och kastreringar, även om eh, lagen, eh, också då i de nordiska länderna, tillät för en del tvångskastreringar och en del tvångssteriliseringar, så finns det också sådana som har genomförts i strid med lagen, men det blev aldrig, eller mer eller mindre aldrig, några rättegångar, eller ingen, ingen ställdes till svars vid tiden. Så Legalitet är en, en grund, att det var också olagligt vid tiden när det skedde. Ett annat argument för är tillgång för offren till någon form av gottgörelse. Det är möjligt att det har aldrig tidigare varit möjligt för offren att få någon typ av gottgörelse. Så just att, att, att då till exempel ha en, att stifta en ersättningslag kan vara ett sätt att ge offer möjlighet att, till, att få tillgång till gottgörelse. Um, en, ett annat argument för är det att uh, det att de här orättvisorna skedde, och till exempel slaveriet um, har lett till en ojämlikhet i samhället som fortfarande pågår. Um, och, uh, det kan man ju se förstås väldigt tydligt i USA. Eh, vad gäller ojämlikhet kan man säkert eh, göra samma argument i, i de modiska länderna vad gäller till exempel urfolk. Eh, och det här, den, eh, det finns helt enkelt en ojämlikhet som inte slutade, eh, som inte slutade eh, i historien utan som, som är fortfarande pågående. Eh, och ett annat argument för gottgörelse är det att det är en form av erkännande också historiskt och, äm, historiskt och ä, etiskt eller moraliskt ä, erkännande av att det här skedde i det förflutna och det var fel. Äm, och det kan också förstås vara viktigt för, för offren men också för samhället att, att, att göra ett sådant här ett erkännande. Argument mot, som är listade av, av Dinah Shelton, är för det första icke-retroaktivitet, det här är äh, särskilt något som vi pratar mycket om inom rättsvetenskapen, och det betyder då att rättsnormer äh, är aktiva från det att de stiftas och framåt. Äh, så till exempel det att vi, har, äh, att vi erkänner nu att till exempel tvångssterilisering är fel. Det betyder inte att vi alltid har gjort det, åtminstone i alla kontexter. Och det att man nu har vissa normer och vissa regler, till exempel vissa mänskliga rättigheter, så betyder det inte att vi ska då gå och ifrågasätta historien. Från ett utifrån ett rättsligt ramverk som inte har existerat vid det tillfället. Så icke-retroaktivitet är ett argument. Sen kausalitet är ett annat, också ett väldigt juridiskt begrepp. Alltså det här samband mellan ett brott som har begåtts eller någonting, en, en, någonting som, har, som har gjorts och en skada. Eh, så det här är ju förstås klart att eh, det är om det har gått lång tid mellan tiden för när en oförrätt har skett eh, och sen när det utreds och ska ges gottgörelse så är det ganska, kan det vara ganska svårt att etablera kausalitet. Att har nu det här, är det det här som har lett till den här skadan. att Om jag till exempel har, äm, har blivit felopererad, till exempel. Då, att en läkare har, har opererat och gjort något fel, eller som något som jag uppfattar fel, så är det ju mycket lättare om jag, äm, om jag det här ifrågasätter och tar det här fallet i domstol direkt eller inom något år från att det skett. Men om jag väntar 30 år så är det ganska svårt att säga att vad det nu den här operationen som har lett till den här skadan. till exempel. Så kausalitet är en annan. Ett annat äh, argument emot. Ett annat äh, eller tredje argument äh, emot som Daniel Shelton listar är generationsöverskridande ansvar. Och just det att äh, har nuvarande generationer ansvar för det som tidigare generationer har gjort. Man kan anse att det finns ett sådant ansvar, men man kan också anse att det inte finns ett sådant ansvar, för det är ju då förstås vi som är våra eller de som lever nu med sina skattepengar, eftersom det är ju ofta då staten, det offentliga, det allmänna som ger gottgörelse i de här fallen. Så det är ju skattepengar som används till det. Så, ja har nuvarande generationer ett sådant eh, direkt ansvar för gångna oförrätter. Eh, ett annat argument mot som eh, Daniel Shelton visade är offerpsykologi och just att det här, eh, leder, de här diskussionerna leder ofta till eh, en sån här eh, samhällelig trend att man måste vara ett offer för att ha tillgång till rättigheter. och Som hon menar att det kanske inte är ett så bra sätt att bygga ett samhälle på. Ett sånt här offerskap. Så, det var om det var önskvärt. Sen kan man ju fråga sig då vilka rättsliga regler och principer är vägledande på området. Och Förstås som jurist så gäller det här, det här ligger också nära till hands. Och vi har då främst en huvudregel, rent juridiskt, och det är det att en kränkning av en rättslig norm, till exempel en rättighet, så bör leda till någon form av gottgörelse. Sen man frågar vilken typ av gottgörelse så det är det förstås då beroende på vad som har skett och vilken typ av praxis, rättspraxis det finns och, så, och rättstraditioner och, och det här. Men, men som en huvudregel är det att en kränkning av en rättslig norm bör få någon typ av, äm, av ä, vedergällning eller gottgörelse. I det här fallet är de ganska, ganska lika, ä, vedergällning och gottgörelse. Sen finns det begränsningar, viktiga begränsningar. Det kanske främsta argumentet rättsligt och också filosofiskt är just det om icke-retroaktivitet, som jag också nämnde på den tidigare sliden. Just det att rättsnormer anses vara aktiva från att de stiftas och framåt i tiden, inte bakåt. Man kan inte använda de eh, rättigheter vi har nu eh, och som är från, från till exempel en rättsnorm från 2010-talet så kan vi inte ifrågasätta någonting som skedde på 1930-talet. Utan om man rent rättsligt eh, ifrågasätter det så borde man eh, titta på vilka regler och vilka normer som fanns eh, vid tidpunkten när det skedde. Så det är inte retroaktivitet. Sen en annan eh, begränsning också rent rättsligt är just eh, regler om preskribering som vi ju har i nästan alla rättssystem. Eh, just det att eh, man måste, till exempel om man har eh, haft en operation och man upplever att någonting har gått fel eh, så måste man, eh, måste man det här, eh, väcka talan inför domstol inom en viss tid. Man kan inte vänta hur länge som helst. Just för att det blir svårt att etablera kausalitet om det går lång tid. Men också helt av andra orsaker som rättssäkerhet. Om, om någonting har skett så, så det här, är, det, är det bra att helt enkelt görs utredningar snabbt. Vad gäller brott har vi också förstås såna preskriberingsregler. Uh, olika brott beroende på hur grova de är och, uh, och det här sv hur svåra de är att utreda, så har olika preskriberingstider. Uh, och det är inte så att man för alltid kan bli uh, åtalad för alla brott. Uh, så juridiskt sett uh, finns det de här helt enkelt, huvudreglerna. Huvudregeln är att en kränkning så bör leda till, leda till gott, gottgörelse, men sen begränsningarna icke-retroaktivitet och preskribering som ju de facto kan ta bort ganska många, eh, ganska många av de här fallen eller sådana som yrkar på eh, gottgörelse. Eh, kan ofta möta dem. Eh, de här hindren då, att få, eh, få någon form av gottgörelse. Sen, vilka olika typer av gottgörelse finns det? Eh, den första formen, den här bilden här, är också för att den kan, den kan det här vara, ett, vara ett tydligt exempel då, att någon har, har gjort något fel här. så Någon har lagat ner de här klossarna, sparkat ner de här klossarna. Eller den här, den här ena personen har gjort mot den andra. Så restitution är en form av gottgörelse som innebär att man helt enkelt Äh, återställer det som, den skada som har skett. Det går då att göra i vissa fall och inte i andra. Om någon till exempel har blivit äh, äh, sig under den, äh, en diktatur till exempel så har många människor blivit äh, kanske bortförda och, och mördade. Det är ju förstås någonting som man aldrig kan, kan återställa. Äh, så restitution är inte något som man kan göra i alla fall men till exempel i det här fallet så kan man man kan bygga, till exempel den här då, äh, i gultröja, kan bygga upp de här klossarna igen. Äh, om land har tagits äh, av urfolk till exempel så kan man ge land tillbaka, det är en form av restitution. Äh, skadestånd är äh, en annan form av gottgörelse. Det här är kanske den som, jag vet inte om det är bara för mig som det här kanske kommer, jag börjar ganska fort tänka på skadestånd. Äh, när jag hör gottgörelse. Kanske eftersom det är ganska ofta som krav på gottgörelse innehåller någon form av krav på skadestånd. Och också rent juridiskt är det ofta så som skador ersätts med pengar. Så helt enkelt att man betalar pengar för det som har skett. Så till exempel i det här fallet då att den här med gul tröja skulle betala en summa för den här skedda skadan. Och Det kan ju förstås vara eh, bra i fall där restitution inte kan ske. Att Till exempel om någon har blivit eh, irreversibelt tvångssteriliserad så är det säkert en bättre, eh, en bättre form av, av det här eh, gottgörelse, skadestånd där. Eh, eller en, en möjlig form av, av gottgörelse form av gottgör, alltså, som har getts, till exempel i Sverige i vissa fall, till, till både offer för historiska tvångsteriliseringar och till tvångsteriliserade transpersoner. I Norge har det också getts till en del offer för historiska tvångsteriliseringar men bara de som tillhör en viss etnisk grupp Um, till exempel, så skadestånd är ett ganska, en ganska vanlig form också av, av gottgörelse. Rehabilitering är en annan form av gottgörelse. Så vad kan det här då innebära? Det är att man får till exempel någon form av psykologisk hjälp eller um, hjälp helt enkelt, um, fysioterapi kan vara till exempel, um, till exempel just uh, när någon har blivit uh, politiska motståndare i en diktatur har tidigare blivit torterade. Till exempel. Så Där har rehabilitering ibland varit ett sätt för, för dem att få då, um, alltså gratis tillgång till rehabilitering till kanske psykologisk hjälp, um, fysioterapi så att de kan, kan uh, funktionera på något sätt i sin vardag om det nu är möjligt. Uh, sen finns det ett... Um, en term som jag kallar här för tillfredsställande, men det kallas ofta för victim satisfaction. Så det här är ett väldigt, en, väldigt bred, bred, en väldigt bred kategori där, och där finns väldigt många olika former av gottgörelse som till exempel en offentlig ursäkt av regeringen kan göras, har gjort i vissa fall av, av tvångssteriliseringar, Um, någonting annat kan vara till exempel en statlig utredning, um, um, en försonings och sanningskommission, att man tillsätter en, en sådan, det är en annan form. Um, och uh, i, i det sista fallet uh, garantier för icke-upprepning, det är också en, en form av gottgörelse. Det kan till exempel då vara alltså det att man försöker göra så att det här inte sker igen. Så till exempel i det här fallet med den här med gul tröja, så att man till exempel gör en sätter upp en regel att man, man får inte söndra det som andra har byggt med klossar. Eller att man, man det här gör lagändringar till exempel. Eh, Se efter, efter eh, apartheid till exempel. Det har funnits en, en förtryckande regim så försöker man eh, komma med nya lagar, kanske en ny grundlag, en ny konstitution eh, för att helt enkelt förebygga att det inte ska upprepa sig, att det inte ska ske igen. Ja. ja. ja, den är eh, kanske liksom inte, när man tänker på de här lite allvarligare och, och de här större exemplen så är det kanske inte så, eh, alltid så, så där det bästa, den bästa bilden. Ja. Det stämmer. Fast ofta så säger man ju också åt barnet. Man får inte göra så. <laughs> att det här, man måste säga förlåt till exempel. Så det att man måste säga förlåt kanske ska vara den här fjärde här. Så, eh, en fråga just eftersom vi är i Finland, eh, befinner oss i Finland som kanske är intressant eh, i den här kontexten är det att vi har i Finland ett ganska restriktivt förhållningssätt till olika former av gottgörelse. Till exempel när det var tal om att gottgöra offer för lobotomi, så nu är vi tillbaka på det här exemplet i början. Det, var, det blev utrett för ett antal år sedan i Finland om man, borde, om man borde ge någon form av gottgörelse till de här personerna som blev lobotomerade. Och då så i den här statliga utredningen så konstaterade man att ja, kanske, eh, det är ju förstås ett, ja, man förstår ju att, att de eh, skulle vilja ha någon form av ersättning men det blir nog väldigt svårt om vi börjar ge ersättning till dem för att då vill nog många andra grupper också ha, till exempel de tvångskastrerade, de tvångssteriliserade, att vi vet inte liksom vilka Eh, vilken det här, eh, eh, det här Pandoras ask vi öppnar om vi börjar eh, ge ersättning till en grupp för ja, historiska oförrätter. Mm. Eh, ja, eller ofta i, i de fallen så var det ju så att eh, patienterna så hade inte, eh, hade inte alltså eh, de hade helt enkelt inte rättslig kapacitet att samtycka eller inte. Så att det från början är ju förstås en väldigt problematisk kontext att göra någon typ av ingrepp i de patienternas kroppar eller liv på det sättet. Här på bilden så är det den samiska flaggan. Um, också eftersom vi nu i Finland har uh, pågående, som är faktiskt är en väldigt historisk händelse, um, den första uh, sannings och försoningskommissionen vad gäller de oförrätter som har skett mot samerna. Uh, och det sker också, uh, har, en liknande, har, har varit en liknande kommission i Norge och också nu pågår i Sverige. en. Jag misstänker lite också att Finland där har eh, tillsatt en för att eh, Norge och Sverige har gjort det. Så då då det här, eh, måste Finland också göra det. Så det har helt enkelt varit ett, ett ganska stort tryck på Finland att, att tillsätta en, en sanningskommission. Finland ganska, om man tittar på historiska exempel, så i Sverige och Norge så finns det många fler exempel på när man har ersatt historiska oförrätter än i Finland. I Finland så finns det väldigt få utredningar. Det finns lite nu på senare år, en del utredningar, men fortfarande inget ingen så att man skulle eh, stifta någon ersättningslag, till exempel som har sett i, i Norge vad gäller flera grupper, och i Sverige. Eh, men att i Finland har man helt enkelt ganska mycket försökt hålla, eh, hålla locket på den här, den här asken som man inte vet. Um, vad den kan leda till, så vi får se helt enkelt vad den här eh, kommissionen också, um, också leder till och vilka rekommendationer de kommer att göra för försoning mellan, mellan samerna och majoritetsbefolkningen. Um, nu har jag använt uh, min tid för den här presentationen men jag ser jättemycket fram emot att diskutera de här frågorna mera med er. Men tack för er uppmärksamhet.